tycker vi kör igång, va? Det är så, bra med folk här. Lite housekeeping innan. Det här webbinariet är inspelat då, eller spelas in. Vi kommer lägga ut det på YouTube framöver. Om tekniken fungerar, eller hur, va? Ja, men exakt. Det står recording här, men liksom, vem vet? Knock on wood. Och mute gärna mikrofonerna så att jag vill inte på så mycket bakgrundsljud. Och sen som sagt, som Mattias sa, om ni har frågor så ställ dem i Slido. Så kommer vi till dem i slutet av presentationen. Och agendan för denna eftermiddag. Vi ska prata om en massa saker som vi tycker är jättekul. Ja, märkligt. Så vi kommer att prata om vad ett empowered produktteam är. Ett bemyndigat produktteam, om man ska använda ett svenskt ord. Vi kommer att berätta en berättelse om förändring. Ett företag som förändrade sig från att gå från ett annat sätt att vara till ett nytt sätt att vara. Och vi kommer att prata om hur man leder med kontext istället för kontroll. Och det är jätteviktigt när det handlar om bemyndigade team eller empower teams. Och sen discovery delivery. Hur knyter man ihop både det vi ska utforska och leverera som produktteam? Och sen teman. Så vad ska vi tänka på som produktteam? Mm. Vad är viktigt att förhålla oss till när vi är empowered eller bemyndigade? Mm. Och den kanske viktigaste frågan som ni är mest nyfikna på är ju så här. Ja, men hur kommer vi dit? Vad ska vi göra? Ja, vad kan man göra för att pröva någonting av det här? Om man känner att man, jag blev så inspirerad, jag exploderar, vad jag ska göra imorgon? Eller vad kan vi göra på kontoret på måndag? Då, vi har lite tips och idéer kring det. Men ja, här är ett jättebra exempel där ni säkert kan bidra själva också. Ja, och så har vi en case study också. Eller hur, Mattias? Ja, vi har lite case study. Vi kommer inte prata jättemycket om den här, men vi kommer nämna det lite grann i slutet innan vi kommer till frågorna. Och det är frågorna som är, vi har haft ett sådant här event tidigare. Frågorna brukar vara den roligaste delen. Exakt. Eller, jag vet inte. Så skapar det mest känns värde för er, tror vi. Det brukar vara ganska mycket engagemang. Så att vi kör på och så försöker vi hålla hyfsat tempo så att vi får liksom spela in er också förr eller senare. Exakt. Så vi kör igång. Ja, vi kör igång. Lite kort om oss då. Bara jättekort. Marcus Kastenfors heter jag och är partner med CRISP. Jag fokuserar på product management, product discovery. Ja, Mattias Holmgren. Jobbar med ofta förändringsresor inom produktorganisationer. Så att jag har varit med om såna här liknande resor tidigare. Ja, min bakgrund är ganska teknisk. Jag jobbar mycket med mjukvaru och produktutveckling själv. Alltså att skapa lösningar. Och idag så jobbar jag mycket med produktledarskap och få organisation, produkt och teknik och organisationsförändringen att funka tillsammans med många av de här koncepten som vi har idag. Yes, och vi har jobbat ihop och drivit förändringsresor tidigare, så det här är någonting som vi verkligen har stor passion för. Okej, så vad är ett empowered team eller bemyndigat team på svenska då? Bemyndigat, ja. Ja, men bemyndigat. Och det är rätt intressant. Antonymen till bemyndigad, vad är det liksom? Ja, men det är att inte vara myndigad, att man inte har det här mandatet, eller hur? Det är ett mandat som man bemyndigar teamet med. Ja, och vi tror ju, vår huvudtes skulle jag säga, är ju att världen går åt det här hållet. Att bemyndiga teamen, och det är det vi kommer att prata om. Så låt oss prata om vad det är först och främst då. Så om vi kikar på SVPG eller Silicon Valley Product Groups klassificering av olika typer av team, så säger de att det finns tre typer av team. Det finns ju många nyanser i det här, men för att förenkla saker och ting så pratar vi om tre olika typer av team. Och leveransteam, feature team och bemyndigade team, eller empower team. Produktteam kan vi produkt säga också. Team, exakt. Och ett leveransteam då, vad handlar det om? Jo, men det handlar om leverans, det vill säga att bygga saker och ting. Kod, delivery. Och de får en backlog med saker och ting som de ska leverera. Och de har en PO som egentligen är en backlog-administratör som prioriterar saker upp eller ner och hanterar backloggen. Och sen har vi ett feature team. Så vad är det? Jo, men det är ett team som fokuserar på affären. Eller verksamheten. Ja, man jobbar... Vem är kund i ett feature team? Ja, man jobbar åt verksamheten ofta. Blir det. Precis. Mm. Så att verksamheten vill ha någonting ofta i termer av något, jag vill att ni bygger någonting eller skapar en funktion, och då levererar man det. Så det är en liten nivå upp från leveransteamet, men det är fortfarande en annan slags box. Eller? Ja, men en annan skillnad här är att du kanske har en UX-designer eller en designer i teamet som faktiskt har mandat att ta fram wireframes eller prototyper. Men lösningen är fortfarande väldigt definierad av verksamheten, vad de vill ha, vad de har beställt. Ja, så utforskande delen kanske handlar om hur ska arkitekturen se ut,
hur ska GUI se ut visuellt och interaktionen där. Det kanske inte handlar mer om att, ja, men vilket problem ska vi lösa. Det är liksom underförstått. Det är någon annan som äger det, eller hur? Exakt. Så att de får en roadmap av verksamheten och PO:n eller PM, product managern, blir en projektledare som levererar saker och ting enligt roadmapen. Och sen har vi ett bemyndigat team då. Så vad är skillnaden där? Jo, men fokuset är på kunden. Och kundens behov är först och främst. Och att de ska möta verksamhetens behov. Och att det är upp till teamet att faktiskt utforska vad som är rätt för kunden och vad som är rätt för affären. Ja, så man kan säga att du har större ansvar och anledningsfrihet, men du har också skyldighet. Du har en skyldighet att vara lojal mot dels vilka gemensamma mål har vi på bolagsnivå. Och du har en skyldighet att ta reda på hur det är hos kunden. För du förväntas ha direktkontakt med kunden. Exakt. Och de får problem att lösa. Det här är jäkligt viktigt. Istället för lösningar så får de problem att lösa av chefer. Och vi kommer in på det snart, vad det innebär. Men bara ett jättekort exempel. Ja, men det är att öka konverteringen. Eller att skapa den här effekten på marknaden. Eller att korta ledtiden. Eller ja, sådana saker. Tydliga effekter. Kopplat till kundvärde eller kopplat till värde för affären så att vi kan ha en uthållig bra affär på det här. Den typen av målbild får man på något sätt. Precis. Som sin uppgift. Och de har mandat, men de har också ansvar, som du var inne på, Mattias, att skapa effekt. Så att de mäter effekt i teamet. Och det är så man mäter deras... Att de gör bra grejer, helt enkelt. Ja. Och det som det här betyder också är att en product manager i den här kontexten, det blir ett mycket större jobb, mycket svårare jobb, för du är tvungen att förstå intressenterna runt omkring, du är tvungen att förstå kunderna, och de rör sig ju hela tiden, du är tvungen att förstå andra delar av verksamheten, ta del av strategiarbete och sådana saker. Så det är inte bara att ta emot saker och ting och exekvera, utan du måste faktiskt förstå vad som är rätt att bygga. Man kanske kan säga att en del av de här ansvarsområden som, om vi tittar på G-Feature Team då, som verksamhet eller affären äger vissa frågeställningar och kanske vilka problem ska vi satsa på. En del av de ansvaren flyttar vi in i teamet. Stämmer inte det? Exakt. Ja. Spot on. Och man kan väl säga så här att ett empowered team jobbar med den här ekvationen. Att det handlar om kund, affär, teknik. Och att sätta ihop den ekvationen på ett så meningsfullt sätt som möjligt. Så att det har en balans mellan de här tre olika aspekterna. Och det är det som gör det svårt. Men det gör också jobbet jätteroligt. Och du får ett högre engagemang i ett team som jobbar på det här sättet. Ja, för att framgång innebär att du själv, om du har kontakt med kund och förstår affären, du kan ju själv se att det verkligen är skillnad. Exakt. Och lite om komponenterna i ett sånt här empowered team. Jo, du har en product manager, du har en designer, du har utvecklare och då har kanske andra roller också beroende på det problemet som du ska lösa. Men det som är viktigt att tänka på är att det är ett litet team. Det är hållbart över längre tid. Det finns ett tydligt ägandeskap som vi var inne på. Det är tvärfunktionellt. Och att du är bemyndigad att ta fram lösningen. Både förstå problemet men att ta fram rätt lösning eller lösningar. Och att skapa effekter. För verksamheten och för att göra kunderna gladare eller att de köper mer eller vad de effekterna nu kan vara. Man kan säga att det handlar om att du ställer uppgiften att lösa kundproblem till ett team. Och då blir det andra fler kunskapsområden som behöver finnas tillgängliga i teamet, eller hur? Exakt. Och jag och Jenny Grape, en annan kollega, vi satte ihop den här tabellen för att så här definiera lite mer vad som händer i andra verksamheter som inte jobbar bemyndigat eller empowered. Hur de jobbar kontra en empowered kontext. Och vi behöver inte gå igenom alla de här, men att den gemensamma nämnaren mellan de här olika delarna, det är att man samskapar, man samarbetar. Ledarna definierar problemet som man löser, inte lösningen. Man jobbar med små iterativa förbättringar som blir inkrementella över tid. Man pratar med kunder, man lyssnar på både användarfeedback och kundfeedback. Man förstår helheten och man tar beslut utifrån empiri, utifrån data. Ja.
Och fokuset är på lärande, att utforska, att leverera tillsammans. Mm. Precis, för att målsnöret kan vi säga, vi flyttar målstolparna närmare kunden och närmare affären tillsammans. Och det är där vi måste veta om vi får bollen i mål eller inte. Det handlar inte om att i det här som vi såg tidigare då, leveransteamet, har vi levererat den här backlog, det här item i vår backlog, då har vi gjort vårt jobb. Om det lyckas för affären eller för kunden är inte vårt jobb, utan här har vi en helt annan inställning. Exakt. Här handlar det om att få kunden nöjd, lösa kundproblem och få en affär att funka. Yes. Och vi tänkte börja med en liten berättelse. En berättelse om en förändring som ett företag som vi hjälpte för 4-5 år sedan. Någonting sånt. Ja, något sånt. 4-5 år sedan. Och beskriva lite vad som hände och hur situationen var från början och hur de förändrades över tid till det positiva. Så att vi blev kontaktade av ett multinationellt business-to-business-bolag och de hade ett tydligt problem. Man kan säga att de hade hamnat i, vad Melissa Perry skulle säga, är en build trap. Ja, the build trap. Ja, alltså, det var ju så att produktchefen och CPO och CTO sa vi vill göra någonting bättre tillsammans. Vi tycker att vi jobbar för mycket separat. Vi tycker att liksom, vår personal som vi respektive jobbar med, vi ska jobba mer tillsammans och vi vill jobba närmare kunden. Ja, för att de produkterna som de hade på den tiden, de fick inte den effekten som ledningen ville och kunderna var inte särskilt nöjda. Så att de ville med den här förändringen och det här andra sättet att samarbeta, att påverka affärsmöjligheterna, skapa mer effekt på marknaden och så vidare. Det var deras tes. Korta ledtiderna, mer värde ut snabbare, men också mer samarbete kring de här frågorna vi precis har gått igenom. Exakt. Och som du var inne på, det var ju typ ett stafettrace när vi kom in. Ja, det var lite så. Det här är ett större bolag, 20 länder. Och då gjorde vi så att vi kör. Det var ett produktteam som bara, vi vill verkligen testa någonting nytt. Då gjorde vi det. Och de hade kommit en bit på marknaden, de hade en produkt i sjön och där de hade kunder. Men det tog lite tid att få ut saker, eller hur? Ja, det tog tid. Men låt oss beskriva lite hur det såg ut från början. Mm. Du hade då en product manager som tog emot någon sorts beställning från högre ort. Ja, det fanns en säljavdelning, det finns en product marketing-avdelning. Exakt. Säljavdelningen hade kontakt med kund, inte så jättemycket med produktteamet. Ja, och sen går det till en APO som tar emot någonting. Jajamän, man hade en PM som, och sen ska vi beställa något, APO, och vi hade flera stycken team. Yeah. Och vad gjorde teamet? Ja, lämnades över via Jira tickets till teamet som utvecklade någonting. Och de var grymma. Alltså, när det gäller agila team och liksom, vi får en uppgift, vi levererar den, superduktiga. Jättebra agil, liksom, konventionell leveransdel på agila sidan. Och man var snabb, man hade hög testtäckning och continuous everything. Men det fattades något. Ja. Det tog lång tid, eller hur? Det tog lång tid. Och det fanns ingen kundkontakt. Och det här var ju den främsta, eller rotorsaken till problematiken. Att teamen var frånkopplade från insikter. Från vad kunderna ville ha. Ja, vi frågade teamet, har ni inte någon som träffat en kund? Nej. Vad händer om ni sätter någonting stort i sjön? Vet ni hur det går då med kunden? Vi hade ju inte det. Det fanns en kundtjänst som tog emot så här driftsproblem. Men bortom det, de visste inte mycket om det. Exempel. Ja, så det var ju det vi ville göra. Och teamen att lära känna problemet eller problemen att lösa. Ja. Och vi gav dem några rekommendationer. Och det var tre rekommendationer. Ja, det här är en förenkling, men det var ju de här tre. Vi vill att ni ska regelbundet träffa kunder. Ni ska kundkontakt, direkt kundkontakt från det här produktteamet. Mm. Och produktteam, alltså produktledande personer. Product manager, product marketing manager, engineers och övriga som bidrar till produkten, eller hur? Exakt. Och sen så, vi vill ha någon form av taktisk rytm som är längre än en sprint, men kortare än någonting stort, eller hur? Ja. Och vi bestämde, vi kör på 6 veckor. De hade 2 veckor sprintar, ja. Det blir bra med 3 sprintar. Så låt oss träffas en dag, ja. Var 6:e vecka, för att prata om vad vi vill utforska och vad vi vill leverera för någonting. Ja, och då säga, vilka problem ska vi fokusera på den här perioden? Och hur ska vi prioritera utforskande arbete? Vi ska ha en discovery backlog. Och hur ska vi prioritera annat som vi är säkra på att vi vill bygga in i produkten, eller hur? Exakt. Och det vi sa också, att teamen, ni måste göra discovery-arbete ihop.
Ja. Ni måste träffa kunder ihop. Ja, utmaningen var så här. En uppgift ska ni, minst en sak, ska ni jobba med under den här 6-veckorsperioden i alla de här delteamen. De hade 3 team, 2 team. Ja. Åtminstone, ni får göra hur ni vill, men åtminstone. Och det var ju för att man skulle få en chans att pröva på det här. Gå hela vägen från utforska och träffa kund och få en kundinsikt och komma fram till något. Eller hur? Ja. Och det var lite pushback i början, eller hur, Mattias? Ja, men det var lite ovant. Dels formatet, hur ska vi jobba när vi organiserar oss på det här och planera, men varför ska jag träffa kunder? Det har, vad ska jag sitta på? Jag vill ju programmera och liksom, varför ska jag ha för nytta av det här? Det var, och det var ganska nytt, men de var ju fortfarande villiga, men det kändes ganska ovant, eller hur? Ja, men exakt. Och det spännande var ju att se, vi träffade ju dem typ var 6:e vecka. Och var i det här rummet med Sam och hjälpte dem och faciliterade samplaneringen då. Och vi märkte liksom för varje 6 veckors rytm så blev det mer och mer engagemang i rummet. Ja, folk började le, skratta på ett annat sätt, prata om kundproblem och sådana saker. Mm. Så det märkte vi från ett externt perspektiv. Ja, och en sak jag också märkte när vi var även däremellan, men sen så det som man pratar om på de här planeringsaktiviteterna. I början det var vi har vår jättelånga lista med alla saker vi vet att vi måste göra. Efter man har gjort det här 2-3 gånger, då var det, ja men vi har de här idéerna som vi vill utforska, som vi är säkra på kommer vara helt grymma. Mm. De vill vi jobba med. Så att den här gigantiska backlogen, den hade konverterats till någonting annat. Exakt. Och vad hände sen då? Så vi gick vidare till andra kunder och så kom vi tillbaka för 6 månader och så gick vi in i kafeterian där och så träffade vi på en person från teamet. Nej, det var jag gick och jag skulle käka lunch i kafeterian på det här bolaget. De hade en egen matsal i bottenvåningen och många personalen åt. Och vid det här laget så hade vi jobbat med det här bolaget under en längre tid. Det var andra produktteam som ville pröva på det här, de här angreppssätten som vi hade jobbat lite mer med. Det här första teamet, de var liksom off-running, de helt självgående. Och då sätter jag på en av utvecklarna där. Och han sa, seniorutvecklare, så ja, tjena, hur går det liksom? Och då var han var alldeles fantastisk, för att han sa till mig att ja, alltså det går, alltså det är som natt och dag. Så, men vad menar du när det är som natt och dag? Ja, det är som natt och dag. Alltså tidigare, innan vi började med det här sättet att jobba, vi hade ingen aning om liksom vad kunderna behövde eller om det funkade för dem. Men nu, vi vet ju precis nu. Jag vet ju precis varför vår produkt inte funkar för de här kunderna vi har. Men nu håller vi på ända på det. Ja. Och det var liksom sån här positiv energi i den när han sa det. Ja. Det var rätt kul. Och det här är ju någonting som kommer genomsyra den här presentationen. Det är att skapa ju engagemang. Att förstå problemet. Och om vi spolar fram ytterligare ett par månader, 6-12 månader till. Ja, men då hade vi slutat jobba med den här kunden. Men jag pratade med både huvudproduktchefen och tekniska chefen på telefon vid 2 olika tillfällen. Först med CTO:n som bara, det här var superbra, entusiastisk och fortfarande superpepp och tyckte att det var riktigt bra. Och sen snackade jag med head of product och han bara, ja, det här är fantastiskt. Ja, vadå? Ja, det här, vi har ju fått så mycket nya affärer nu. Jag har ju sålt den här produkten. Den går riktigt bra. Den är liksom, det känns verkligen som en affärsmässig framgång nu. Den här är bra. Mm. Så att det är ledtider allt, men till slut så kom även den affärsmässiga effekten. Ja, det tar tid, men vi kommer prata mer om det. Ledtiderna är olika och så där. Your mileage may vary, men sample one. Det är ganska kul, eller hur? Ja, men det här har gett oss väldigt mycket energi att fortsätta att driva sådana här förändringar. Det kanske märks. Mm. Så lite frågor till er och publiken. Vad var en av orsakerna varför du ville ha en sån här förändring? Eller? Ja, nu är er tur här. Och här får man gissa lite. Ja, det är inte en perfekt story, men koppla lite grann till egna observationer och erfarenheter. Vad tror ni? Vad kan det vara som leder till att man vill ta sig an en sån här förflyttning? Vad tror ni att det var i det här exemplet? Eller det exemplet ni skapar själv med egen fantasi i huvudet? Ja. Vi har 6 personer som skriver. Ja, men vad bra. 6 deltagare här. De byggde saker som aldrig användes. Kanske de gjorde det. Ja. Kanske de gjorde det. Vi kan fråga om vi träffar dem nästa gång. Byggde ni saker som inte användes? Den är inte så kul.
Det är väldigt lätt hänt, eller hur, Marcus, att man gör det. Det finns ju en citat, jag tror att Ash Marouian som säger life is too short to build something no one needs. Mm. Eller någonting sånt. Dålig lönsamhet, engagemang, missnöjda kunder. Mm. Jobben fick ways. Nytt ledarskap. Jag insåg att man behöver jobba närmare kunderna för att vara relevanta. Ja, kanske det. Mm. Motivation. Grymt. Spännande. Tack allihopa för insikt. Vad många svar vi fick, Marcus. Det här var ju jättebra. Kul. Vi tar en till då. Ni kan fortsätta svara, men vi går vidare. Ja, vad var framgångsfaktorerna med förändringen? Ja, och här får man verkligen gissa. För att det här kan man säkert lista massa saker. Så får man gissa ordentligt. Men vad tror ni hjälpte till att lyckas med det här? 9 pers. Grymt. Och vi ska ju säga det var ju den här organisationen som gjorde huvuddelen av det grovjobbet. Vi ja, understödde det, vi hjälpte dem, men som vanligt är det ju... Det är bolagen själv som är hjältar. Det är bara så att vi är tydliga med det. Amen, 100%. Gemensam. Att vi skulle jobba gemensamt. Ja. Teknik och affär och produkt, eller hur? Det fanns ju en sån ambition. Det tror jag mycket på. Mm. Folk köpte och ville prova, ja. Mm. Tydligt varför. Också en kundproblem. Mm. Det är en sak som var en liten utmaning. Det var just att få till den här kundkontakten. Där fick vi faktiskt jobba på rätt mycket för att liksom hjälpa dem att hitta raka kanaler till kunder att prata med. Eller hur? Och vi kom ju på någonting smart ihop med den här kunden. Och det var att skapa ett customer discovery program. Ja. Och ta hjälp av säljavdelning. Och faktiskt rekrytera kunder som vi skulle kunna prata med. Ja, att just utveckla kombinationer av produkt och receptiva kunder är ju nödvändigt för att lyckas med en produkt som är ganska ny att få den verkligen att få traction på marknaden. Yep. Mm. Ja, väldigt bra svar här. Vi tar nästa. Cheferna gav tid, ja precis. Mm. När var förändringen klar? Ja, det här ordet klar är kanske ett svårt ord, men vi hörde ju att de var nöjda i alla fall med vart de hamnade med produkten. Aldrig frågetecken. Ja, det är ångestladdade svaret. Ja. Är det så, Marcus? Men... Ja, men den är ju aldrig klar. Den är aldrig klar. Det är ju konstant. Men det blev ändå en väsentlig förbättring just för det här produktivet, eller hur? Absolut. Men sen kan man ju förbättra saker och ting framöver. Mm. Så att förändring är ju någonting som alltid måste... Ett tips här för mig som har jobbat med förändringsledning, så det är bra om man liksom har en tydlig målbild som man är överens om, så att det kan hjälpa att fokusera folk. För om man säljer in så här, det här kommer aldrig komma fram till något, det blir inte lika kul. Men sen är det så att man kan alltid flytta fram målstolparna, eller hur? Är det, men man ser det som att bestiga Mount Everest, Basecamp 1, 2, 3, 4 och så vidare. Mm. Och sen kommer nästa alptopp som man ska bestiga. All right, man kan ständigt bli bättre. Amen. Okej, ska vi gå till nästa kapitel? Ja, så ledarskapet då, produktledarskapet, du pratar om det. Product manager-rollen blir en ganska stor roll. Yep. Vi pratar om att man tar på sig större, liksom, vad ska man kalla det för, kostym, att vi ska få kunden nöjd och affären ska kunna flyga, eller hur, Marcus? Ja. Och vi ska prata lite grann om, det finns mycket att säga där, men vi har en vinkel idag och det är det här hur man kan leda med det vi kallar för affärskontext eller kontext då, produktkontext. Gibson Biddle har jobbat på Netflix och varit med och tagit fram den här streamingtjänsten som jag tror många av oss känner till. Och här pratar man om highly aligned, loosely coupled. Det kanske ni har hört tidigare, men i kontexten produktteam så pratar vi också om att kundförståelse ska vara aligned. Vi vill att problemförståelsen kanske också ska vara loosely coupled, att vi ska kunna dela upp delproblem och så vidare. Det understödjer att lösningen ska kunna bli loosely coupled, att vi kan så att säga ha, om vi har en stor produkt som Netflix är, eller hur? Yeah. Så behöver vi kanske ha mer än ett team. Så hur jobbar vi då liksom med den här uppdelningen? Så att det är en intressant observation, eller hur? Ja, men och vi kommer komma in på det mer. Men för att vi ska lyckas att bemyndiga teamen så måste vi släppa kontrollen, men vi måste också skapa en djupare strategisk kontext eller kunskap om den strategiska kontexten. Ja, att kunna beskriva det och sätta det framför en grupp människor, att få folk att förstå och ha en gemensam bild av det. Det är det vi pratar om när vi säger leading with context. Då. Ja, precis. Så det här kanske ni har sett tidigare, alignment på nord-sydlig här. Det är alltså hur väl vi är samriktade.
Ja. Vänster, höger autonomi, du säger i vilken utsträckning vi har handlingsfrihet och självständigt initiativ. Ja. Och då kan man säga så här, då, ja, om vi har hög samriktning men låg autonomi, så då berättar vi för teamen eller kanske till och med teamdeltagarna vilken del de ska leverera. Eller hur? Mm. Det pratade vi lite grann om tidigare. Ja. Har vi låg autonomi och också då låg samriktning, ja, då är det väl kanske väldigt otydligt vad målet är till och med. Väldigt. Och, ja. Jobbigt. Ja, och dessutom kanske man förväntas att man ska bara leverera små pusselbitar. Och då kan det bli väldigt passivt. Ja. Den här typen av organisation brukar inte överleva kanske i längre sin ofta. Nej. Däremot så finns det här, och det här kanske finns ganska mycket i de som tycker att de verkligen gillar det agila, va? Så har vi inte tillräcklig samriktning, men vi har hög autonomi. Och då har vi team som kör sitt eget race. Eller kanske inte bryr sig så mycket om andra team, vad som händer i dem. Utan ja, vi jobbar på det här. Ja. Och då kan det bli som exemplet här. Ja, två team försöker uppfinna samma hjul. Eller att kanske ännu mer vanligt att olika team gör sin grej, men helheten blir en dålig kundupplevelse. Det blir en dålig produkt på helheten, Marcus. Ja, och vi ser det här som ett antimönster i många olika företag. Man har anammat agilt, man har blivit agilt, man är mer snabbrörlig, man jobbar på ett bättre sätt, men man stänger in sig själv. Man stänger in sig. Bubbla. Så här, ja. Det här är vår typ. Och den här intressenten, nej men bort med dig. Ja. Vi ska fokusera på våra grejer. Och på produktledarskapssidan då och på kundupplevelsesidan, då syns det här lite tydligare genom att det är segmenterade produkter som kanske inte hänger ihop i en helhet. Ja, visst. Man har inte en kundupplevelse som går från A till Ö som är kundcentrerad. Ja, det är en dysfunktion som man ger till kunden. Alltså det, blir, ja, eller det, det hänger inte ihop. Ja, eller en upplevelse som har mer friktion än vad den skulle ha med en annan approach. Mm. Och ofta så kanske man inte får den här affärsmässiga framgången heller, va? Ja. Stora investeringar, tveksamt med pengar tillbaka. Ja, okej. Okay. High alignment, high intent, som vanligt tvåfältare, va? Ni känner sig till, men ändå, va? Här handlar det om att, okej, okay, vi har gemensam målbild. Men vi har också handlingsfrihet och förväntas ta eget initiativ för att ta sig dit. Då har vi hög autonomi och hög samriktning. Och som vi ser här, det är inte en lösning. Så här, hej, vi ska ta oss till andra delen av skogen. Och det är en å här. Jag vill att ni bygger en bro. Utan det är att det är er uppgift att ta oss till andra delen av skogen. Om ni bygger en bro eller en språngbräda eller gräver en tunnel, det är upp till er. Men vet du vad? Vi ska vara där imorgon. Så att det är den typen sätt, den sättet att ställa uppgift. Yeah. Och vad behöver man då? Jo, man behöver förstå mer om situationen. Och här ser vi till exempel då ett, ja men vi vill att retention av existerande kunder, alltså vi har för många kunder som slutar efter att de vackra kunder, det är för många som droppar av. Vi vill att ni tar reda på varför och vi hjälper till med att behålla fler kunder det närmsta kvartalet. Det kan vara ett sätt att ställa uppgift. Yes. Och då är det också skyldighet att ta reda på, hitta en väg framåt och kanske välja en annan väg om det behövs. Så att när vi pratar om att gå i riktning mot produktteam från det här med andra exemplen som Marcus visade, då kan man se det på det här sättet också, att vi vill kunna gå mot ett sätt att kommunicera gemensamma mål, samriktning i effekt och så vidare, och förstå produktens miljö där den ska vara framgångsrik och sen se att teamet tas dit. Yes. Så att det här är SVPG igen. Så här kan man då se om man ser hur vi leder med kontext lite mer som ett par olika koncept. Då. För det första, vi behöver en tydlig affärsmission. Vilka affärsmål är det som på en övergripande nivå som den här produkten ska lyckas med? Och beskriva det på något sätt. Är det här en subscription model eller inte? Och så vidare. Liksom vilket kundsegment är vi inriktade oss på? Och vilka kundbehov är det som är viktigast? Mm. Till exempel. Så att den ena delen. Den andra är också. Vilken roll spelar just den här produkten för att hjälpa vårt bolag att ta sig i den riktning som vårt företag vill?
Ofta finns det en företagsstrategi eller någon form av riktning för bolaget. Du kanske ska lämna en typ av kundbas och gå till en annan. Och den här produkten kan vara en väldigt viktig roll i det. Och det behöver man förstå, hur det hänger ihop. Ja, man kan ju säga att det är ett enda stort träddiagram egentligen. Svårare än så är det faktiskt inte. Men det gäller att sätta ihop det här trädet, vilket många företag faktiskt inte gör. Och det handlar ju om, som Mattias säger, är så här, vad är de fundamentala målsättningarna vi har som bolag? Varför finns vi på marknaden? Vad är vår vision när det gäller produkten? Vad ska vi vara om 5-10 år när det gäller den här produkten? Och sen, vilka spelare har vi på planen i dagsläget? Hur ser vår topologi ut när det gäller teamen? Vad har de för kompetens? Hur ser arkitekturen ut kopplad till de teamen vi har? Har vi rätt person på rätt plats? Ja, vi har rätt person på plats. Och som vi sa tidigare, vi har en produktvision. Den här produkten kommer lösa den här, kommer vara, förflytta bolaget i den här riktningen genom att lösa de här kundproblemen. Vi tror att vi ska bli nummer ett på det här. Och vi är unika på det här. Och det är det här som är vår nisch. Liksom, att vi ska kunna konkurrera. Ja, då behöver vi bryta ner det i kanske delproblem. Återigen, delkundbehov eller delkundproblem. Eller andra liknande problem. Så att olika team kanske kan ta ansvar för olika delar av den här problembilden. Exakt, så man bryter ner en produktstrategi. En produktstrategi är ju övergripande, kanske 3-5 år. Man tar visionen, bryter ner den till specifika problem att lösa. Och sen bryter man ner de här problemen till objectives eller effektmål som teamen jobbar med för att utforska och leverera. Det här är den stora skillnaden. Att teamen är bemyndigade att faktiskt utforska att det här är rätt problem. Och att det här, och ta fram rätt lösningar. Så att man ger den här autonomin till de här teamen. Ja, men gör vad ni vill för att nå den här effekten. Exakt, lös er uppgift. Ja. Och det vi försöker illustrera här nu, om vi zoomar ut lite till. Det här är hur vi kan operationalisera den här produktvisionen. Att den kan realiseras. Och hur kan vi göra det på ett sätt som skapar stor handlingsfrihet och stor förmåga att ta initiativ. Och sänka tröskeln att agera. På ett bra sätt och utforska och leverera i de här delteamen. Ja. Det är det vi menar med hur vi operationaliserar. Ja. Då. Och produktstrategin i det här fallet. Ja, det blir då, okej, vilka problem ska vi fokusera på, vilka tidsskeden? Så att man kanske delar upp det i kvartal eller halvår. Då har man någon form av affärsmässigt fokus. Och sen får respektive produktteam, om man har flera, om man har stor produkt då, tolka sin kaka av sina delbehov och säga vad behöver vi göra för att vi ska lyckas med det här övergripande målet. Exakt. Eller hur? För då får vi de stora produktmålen, produktvisionen att hänga ihop med det initiativ som de individuella teamen tar. Ja. Och sen finns det sätt att bryta ner det här i mer delmål också, objektiv, så man kan hitta mätbara effekter och jobba med hypoteser och så vidare. Det här är hantverk. Alltså från produktledare, från ledarhåll, att skapa en så tydlig strategisk kontext som möjligt för teamen så att de förstår att det här är rätt problem att lösa. Och att det blir en tydlighet, en brief till de här teamen att jobba med det här. Och så ledare behöver ju tillbringa mer tid att förklara kontexten, att göra den så tydlig som möjligt och bryta ner den. Och det är det hantverket vi pratar om. För att det är inte så jäkla lätt. Alltså, vi kan visa det på en slide. Ja. Det kan se enkelt ut. Men att göra det är en annan sak. Man ska göra det. Och för att man ska lyckas med det här. Att så att säga delegera problem istället för lösningar till exempel. Som ni inkluderar. Då måste man göra hemläxan. Man måste göra sin marknadsanalys. Och den här storyn. Hela den här, liksom, det här narrativet. Den här berättelsen. Som är hur visionen ska kunna realiseras. Den behöver vara koherent. Den behöver vara övertygande och stå på egna ben så att folk förstår hur saker hänger ihop. Ja. Och kanske backa upp det med data så att folk känner att jag känner igen det här. Det här känns genomarbetat. Det är då gnistan kommer. Ja. Liksom. Och det är mycket jobb. Men det är också något man kan hjälpas åt med till viss del. Ja. Och antitesen mot det här, och det är ju Jason Gipp tror jag. Som pratar om the air sandwich. Att det kanske är tydligt högst upp vad vi ska någonstans. Och sen är det tydligt liksom vad vi gör nu idag eller den här sprinten. Det är framför näsan. Och så finns det bara luft mellan. Liksom. Och sen är det frågetecken där. Frågetecken. Ja. Så att, ett bra tips om ni tycker så här. Ja, men vi gör ju allting det här redan. Ja, då ett litet test ni kan göra. Om ni går ut till, om ni har flera team. Och så går ni ut och frågar 5 personer i lite olika team i olika roller. Vad är produktvisionen? Vilka problem jobbar vi på just nu? Och varför är de viktiga? Om de kan svara rimligt på ett rimligt bra sätt på det. Då ligger det nu bra till. Men om de inte kan det.
då fattas det något. Ja. All right. Det var mycket. Vi går vidare. Vi rockade loss på det. Hur skapar man high alignment i en organisation? Vad kan man göra som ledare för att skapa high alignment? Vad har ni sett? Nu är jag väldigt nyfiken på vad ni själva, för att ni har ju jobbat säkert med mycket av det här och mycket erfarenhet. Vad har ni sett? Vad hjälper till att skapa den här samriktningen? Den här gemensamma förståelsen, den här känslan av att jag förstår vilka mål vi har. Jag kan ha lite ägandeskap och känna att jag, det är en del av mig också. Att nu vill jag att vi ska ta oss dit. Jo. Understödda samarbete, okej. Okay. Inte kontroll. Mm. Ja. Mm. Ja, det handlar mycket om en inställning, tänker jag, att jag vill samarbeta med alla i syfte att jag vill inte ge andra detaljstyrning kanske. Och tydlighet och röd tråd är ju hur det hänger ihop, inte bara ner i teamen utan uppifrån och ner. Yes. Röd tråd. Direktkontakt med kunder och användare. Ja. Ja. Just det, men varför är direktkontakt med kunder och användare så bra för att skapa alignment, Marcus? Det är på i första anblicken kanske inte det har med varandra att göra. Ja, men det är som Steve Blank säger, liksom, there are no facts inside the building, so get outside. Det är som att det finns inga fakta i vår kontorsbyggnad där vi sitter, liksom, i vår lilla bubbla i vårt företag. Utan vi är tvungna att gå ut och få feedback från marknaden. Det är, så det är vi, vårt jobb. Är det inte så vi tar tempen på våra idéer? Exakt. Ja. Jag brukar säga så här att om de flesta beslut om vad vi ska, vilka lösningar och vilka dellösningar vi ska bygga, om de flesta av de besluten endast fattas baserat på av människor inne i byggnaden utan att ha testat någonting utanför byggnaden, ja, då är det egentligen så att vi bygger en produkt för de personerna. Problemet med det, alltså de personer som sitter inne i byggnaden, det är feature team. Ja, men problemet med det är att det inte är de som kommer betala för produkten. Nej. De tänker på sin karriär. Ja, och ibland finns det fantastiskt kompetenta människor som fattar vad som behövs. Ja. Och det ska vi inte hålla igen med. Men vi ska våga testa. Vi ska våga testa våra idéer i marknaden, i terrängen. Terrängen före kartan. I terrängen. Ja, exakt. Inte den här kartan. Ut och testa det ut. Aktivt lyssnande. Tydliga medsamfalla mål. Transparent. Supergrymma grejer här. Ja. Eller hur? Absolut. Se användarens verklighet, bra. Inkludera folk i värdeströmmen, förstå helheten. Ja. Bra, vi går vidare. Det gör vi. Ska vi prata om Discover Delivery? Utforska. Ja, de här två orden. Nu är vi lite inne på operationalisering ytterligare. Kanske lite mer hantverk, teknik. Hur man bryter ner det, nu ska vi börja jobba. Liksom, men också lite grann hur man tänker. Det här ordet Discovery, jag vet inte. Det är lite luddigt. Är det tydligt? Jag vet inte. Ja. Man kan stoppa in mycket i den vägen, eller hur? Ja, och det är ett problem. Jag kan säga så här, det ska vi på svenska, utforska behov. Lärande. Utforska problem kan vara ett bra sätt på ren svenska bara använda. Ja. Och då förstår man, utforska indikerar, vi vet kanske inte alla svaren. Glasögon på, eller kikan. Ja, eller blindpinnen, jag vet inte. Ja. Whatever works. Okej, vad ska man ha, hur ska man tänka? Här är ett sätt att tänka på vad menar vi med det här ordet. Så givet ett produktmål så är det vi gör för att upptäcka vilken lösning som faktiskt funkar. Eller hur? Och då pratar vi om värdefull, det vill säga att någon är villig att betala för det här eller det här verkligen uppfattas som värdefullt av det här segmentet vi inriktar oss mot med produkterna. Ja, köper de det? Är de villiga betala för det här? För ibland är det så här, jag är säker på att kunden har det här problemet, ja. Men det är kanske inte på topp 3-listan. Utan det är nummer 89. Och då kanske de inte är så villiga att betala. Då hackar de med en egen lösning. Nej. Så där finns ju massa tekniker kring hur man ser till att det vi skapar är värdefullt. Ja. Och innan vi har investerat 1 år och 10 miljoner i att bygga det. Klart. Ja. Det är det handlar om. Vilket många företag gör. Ja, det är lätt hänt. Just nu. Bygger något som inte används. Okej, okay. Användbart. Det betyder att om en kund som har det här problemet och när du berättar high level vad det här är, så men det här kanske skulle vara något för mig. Kan de lista ut hur de använder det? Kommer det funka liksom användarmässigt? Är det buggfritt? Är det hög kvalitet och så vidare? Och team är oftast ganska, eller väldigt bra på det, skulle jag säga. Användbarhet. Vi har gått så långt de senaste 10 åren när det gäller användbarhet. Att man har UX-designers, man har UX-researchers, man har folk som specialiserar sig på användbarhet. Så att där är vi rätt starka. Jag skulle säga det också. Som Max berättar i det här funktionsteams-grejen, så ja, men det är klart att vi ska ha en användbarhet gränssnitt och så vidare. Det man kan behöva tänka här, usable i det här fallet,
hela kundresan, hela kundupplevelsen. Så har ni en stor produkt, har vi holistisk liksom, upplevelse, kundperspektivet på alla de här delteamen. Och det är en annan grej. Skillnad från UX-design, det är att du är UX-designer, men du ska ju också jobba affärsdrivet. Det är affärsutveckling du jobbar med. Ja. Det är både kombinera affären och kunden. Mm. Så att det blir någonting som är hållbart över tid. Och det har vi här också. Feasible, det betyder att vi faktiskt tekniskt, praktiskt kan realisera en lösning. Har vi förmågan? Är det här långsiktigt hållbart? Finns teknologin? Ja, jag har hört att AI är jäkligt coolt. Kan vi inte stoppa in lite AI i vår produkt? Ja, hur många här inne i rummet har fått en sån request de senaste veckorna? ChatGPT. Ja. Ja, vi måste gå vidare. Vi parkerar, det är för roligt. Viable betyder mer, kan vi operera en affär på det här och ha en långsiktigt hållbar förmåga att dra in mer pengar än vad vi gör av med? Och viable betyder också, funkar det för kundtjänst? Funkar det för marknadsföring? Funkar det för liksom, de här intressenterna runt omkring vår bubbla? Det är hela operationaliseringen av produkten. En produkt som är framgångsrik, eller så här, tänk ni om ny produkt. Ni får jättebra respons på marknaden. Efterfrågan är 100%. 10 out of 10 liksom. Och användbarheten, inga problem. Men vår organisation kan absolut inte operationalisera. Vår kundtjänst skulle inte kunna ta hand om den här produkten. Vår säljkår är inte vana alls att sälja på det här sättet. Känner inte till de här segmenten. Vi har liksom inte sakerna på plats. Det är ett exempel när det inte är viable. Ja, och det här gör ju det lite jobbigare. Eller compliance, Marcus. Ja, compliance, absolut, ja. Om man jobbar i finansbranschen. Nej, men jag understryker att ditt jobb, eller ert jobb i ett sånt här produktteam, ett empowered team, blir ju mycket större. Eller det blir mer komplexitet. Det är lite mer att ta hänsyn till. Nu behöver vi gå vidare, nu fastnar vi på det. Ja, jag hoppas ni liksom förstår. Och alla de här frågorna, Discovery, här är en huvuduppgift för en produktledare att ansvara för att det här görs och att det här funkar, ja. Eller hur? Leveransdelen här tror jag alla kan. Det är att då, ja, kan vi skala det här? Har vi den prestanda som krävs? Är det här tillförlitligt? Har vi backupper och så vidare? Är det här säkerhetsmässigt? Det kan vara teknisk compliance. Det kan möjliggöra det här att vi kan drifta det på ett effektivt sätt. Har vi liksom delivery och deployment pipeline som är tight? Har vi testautomatisering? Har vi kvaliteten som är tillförlitlig att vi kan... Att vi inte bygger på enormt mycket teknisk skuld. Att vi har, liksom, har allt det på plats. Och det tror jag ni alla har hört så att det rinner ut genom morgonen. Och jag skulle säga att ni är väldigt starka i delivery. De flesta. Ja. Det är mer vanligt att få ihop de här två är oftast utmaningen, eller hur? Exakt. Ja, en liten enkel schematisk beskrivning. För att det är inte så att vi ska hålla på och discovera i 6 månader. Och sen så har vi ett 12-månaders delivery-projekt, Marcus, eller hur? Nej, utan det handlar om att ni jobbar med prototyper. Get out of the building, som vi pratade om tidigare. Ni ser ju här de här plupparna. Det är fler pluppar i discovery än vad det är i delivery. Det är därför att ni slänger ju bort grejer. Och ni itererar och ni vrider och vänder på saker och ting. För att ni ska ha en snabb feedback-loop till marknaden. Och hantera de här riskerna som vi pratade om. Och sen i delivery så handlar det om att ja, men vi lanserar någonting iterativt och inkrementellt. Vi får feedback från alltså att vi har deployat riktig kod. Och så går vi tillbaka till discovery. Så det här är, ni måste jobba kontinuerligt med discovery så att det inte är de här silosarna, stafettracet som vi pratade om tidigare. Och redskapen här, primärt prototyper för att testa idéer, kan använda prototyper, kan också prototyper på nya lösningar på problem, ja. Prototyper för att testa om någon är betalningsvillig och så vidare. Det är för att mitigera de här riskerna, vi kommer med till det. Ja. Men det kan också vara pappersprototyper för att bara förstå att har vi verkligen förstått dina behov som kund, vi vill liksom verifiera. Ja. Så, vi går vidare. Men tänk jag att det här pågår parallellt och är ganska finkorniga, mindre uppgifter snarare än gigantiska saker. Då tror jag ni tänker rätt. Ja. Så, det här är en idé som vi tänkte vi skulle highlighta, som inkluderas i allting vi pratar om. Vi bara zoomar ut på en hög nivå. Det här innebär då att vi har personal som har olika kompetens, olika sätt att bidra till en produkt. Som alla på något sätt blir delaktiga i både utforskande arbetsuppgifter och leveransnära arbetsuppgifter. Det betyder inte att alla ska göra allt, men det betyder att man blir så att säga drabbad av allt. Man blir exponerad för allt. Man får ta ansvar för att säkerställa att om det ena inte funkar och trillar på golvet, då agerar vi. Ja, och bara tänk tillbaka till den här storyn som vi berättade i början.
den här utvecklaren eller arkitekten som vi träffade, det är en empowered engineer. En utvecklare som förstår problemet. Som har träffat kunder. Och det blir ett helt annat engagemang. Och ja. Skapar den här förståelsen i teamet vad som är viktigast. Det finns mycket att vinna på det här. Vi kommer till det sen. Men jag kan lämna dig bara. En väldigt bra problemlösare som oftast teknisk personal, utvecklare de är oftast bra problemlösare. Att inte ge dem problemkännedom med direktkontakt med problemet, det är att, så att säga, inte använda dem till sin potential. Yes. Ja, och det här innebär då att om vi då säger att de har både utforskande och leveransnära arbetsuppgifter ska finnas i produktteamet som ett gemensamt ansvar. Ja, det innebär att det är arbetsuppgifter som kanske ett utvecklingsteam hade man inte sett de arbetsuppgifterna. De hamnar nu också som någonting vi måste göra i produktteamet. Och det inkluderar då att vilka kunder eller prospektiva kunder ska vi intervjua? Det måste någon göra någonting för att rekrytera kunder till vår intervju nästa vecka. Ja. Vi behöver prata med kunder och kanske skriva en lista på frågor. Vi behöver förstå kundernas behov och deras problem. Och komma närmare, bli mer säkra på det. Vi behöver kunna verifiera vilka av de här kundproblemen är de mest intresserade av att faktiskt när det kommer till kritan. Ja. Att faktiskt, vilka är mest värdefulla? Så både kvalitativt och kvantitativt. Både liksom prata med dem men också att testa saker i produktion. Ja. Och sen så när det kommer till kritan så måste vi kanske jobba med vissa problem och lägga bort en del möjligheter. Därför att vi kan inte jobba med alla möjligheter som finns. Så att vi måste välja rätt problem att jobba med. Även i den mindre finkornigheten. Och sen prototyp och testa de lösningarna. Helst verifiera att den här lösningen den kommer flyga. Det har vi liksom fått starka indikationer på innan vi ens bygger klart den och sätter den i produktion. Yep. Så vilka förväntningar kan man behöva ha då? Det här låter ju coolt, men hur skulle det vara för mig och mitt team om vi fick jobba mer liknande här? Ja, ett tips här är att man accepterar och så att säga bejakar att det här kommer handla om att lära sig vad rätt problem är att lösa. Att lära sig vad kunden egentligen behöver, att experimentera vilka lösningar som faktiskt verkligen tar skruv hos kunden. Och kanske inte tro att man har alla svaren från början, eller hur? Ja, och sen det här antimönstret, att man tillbringar för mycket discovery. Så att om man ska göra en förändring då, att vi har fokuserat väldigt mycket på delivery tidigare, nu ska vi fokusera på discovery. Antimönster som vi ser hos kunder, det är att men då utforskar vi i en månad, två månader. Och så tar vi fram en prototyp. Ja. Och så intressenterna runt omkring bara, vad är det som händer? Varför händer ingenting? Vad händer ingenting? Jag har sett det här och det är lätt hänt att man tänker så här, oj, ska vi ta ansvar för allt det här? Då ska vi minsann göra verkligen by the book. Vi ska göra ett kanonbra jobb så att vi har 100% på oss att det verkligen kommer flyga innan vi vågar committa till att bygga och leverera någonting. Och då hamnar man också, lite fel. Då. Ja, exakt. Ja. Så att det handlar om att våga testa någonting litet, gör det litet, prata med tre kunder, skissa ihop någonting, testa på det och sen skeppar vi det. Good practice. Fokusera en vecka. Och sen, du lär dig någonting på en vecka, testa det in i delivery. Om det tar längre än en vecka så oj, då är du ute på... Och det här är en bra poäng. Vi pratade med ett annat bolag för några veckor sedan. Och just det, för att det här ska funka då. Då behöver vi kunna våga fatta snabba beslut på begränsad information. Ja. Vi kommer inte ha ett perfekt informationsläge utan vi kommer behöva fatta ett beslut. Nu gör vi det här, nu tar vi det här nästa steget och så får vi se hur det går. Och sen tar vi ett nytt beslut när det behövs. Exakt. Så det är ett mindset. Yep. Och frågeställningen till er då i rummet. Vi ska ta ett större gemensamt ansvar när det gäller discovery. Vad blir annorlunda i ditt team? Vad är annorlunda? Vad snurrar huvudet nu? Vad skulle hända? Vad skulle vara annorlunda i ditt team eller era team eller er organisation om teamet skulle få ett större ansvar på det här sättet? Att utforska. Just det, när det gäller discovery. Just det, utforska behov och utforska prototypa lösningar. Mm. Svårt att kvitta till leveransdatum. Mm. Just det, man kanske har lovat att leverera funktionen om tre månader. Oj, nu blir det jobbigt. Mm. Men leveransdatum, det är att vi ska leverera det här datumet. Det låter som, vad är det man levererar då?
Ja. Har man löst ett problem eller levererar man en lösning? Filosofi som möts. Det är en annan, exakt. Det är en annan filosofi. Ja, det är ju att vi tror att den här saken är rätt och vi vill ha den levererad så just snabbt som möjligt. För att, och det är ju att man tror att man har rätt. Ja, men uppgiften är kanske inte att utforska då, tänker jag. Nej, utan då är kanske en chef som har beställt någonting. Det är inte bara UX, men jag har många saker. Man har ett gemensamt ansvar. Prioritera det så viktigt just nu. Medlemmar behöver kanske ha ett annat mindset. Jag ska inte producera kod, utan jag ska utveckla lösningar som fungerar. Ja. Som faktiskt behövs, va? Håller jag med om. Lite perfektionist, ja, det kan vi nog alla vara, den lilla perfektionisten. Teamet för inspel, relativt tidskrävande. Kan vara tidskrävande. Men poängen är att det ska gå snabbare till en effekt som spelar roll för kunden, eller hur? Ja. Det är inte snabbare fram till leverans av funktionen. Så att, är det inte ett skillnad på hur vi ser på vad vi mäter som framgångar, va? Exakt. Du mäts inte på leverans, du mäts på skapad effekt. Och det var det jag pratade om i början där, med vi flyttar målstolparna närmare kunden och närmare affären. Det är där vi mäter om vi har lyckats med vår uppgift eller inte. Och ni kan inte driva den här förändringen helt i ert team. Det går inte. Nej, det är en lagsport. Men det är en lagsport. Ni kan skapa en case study som ni kan sprida internt och säga så här, men vi har jobbat på ett annat sätt. Vi har jobbat mer med discovery, tvärfunktionellt mellan utvecklare, testare, UX-designers och produktägare och så vidare. Och så vidare. Och vi har fått det här resultatet och sen sprida det internt, men det kräver också att ledarna i verksamheten ändrar sitt sätt att se på sitt jobb. Och det är rätt jobbigt. Det kan vara jobbigt, eller så kan det vara befriande att säga att, vet du vad, nu är det ett problem att lösa, hitta en lösning också. Jo, men det är också att jag är smartast i rummet, jag är chef. Och att släppa taget, det är rätt jobbigt för vissa chefer. De måste coacha mer och inte peka med hela handen. Och det här är ju så här klassiskt command and control versus agilt. Men liksom, ni känner ju till det här. Men det finns ju en röd tråd när det gäller empowered teams och agilt i sin helhet. Och det är därför det här med ledarkontext blir det som ersätter det, va? Ja. Du ska verkligen satsa på att koherent story kring vart vi ska, varför, vilka affärsproblem, vilka kundbehov, vilka segment, varför och hur vi kan ta oss dit och vilka delmål som krävs och varför det kan man göra skillnad på marknaden så att folk förstår det. Det är så du så att säga får kontroll då istället. Ja, nu går vi vidare. Effektmål, superbra grej. Har vi inte tid att prata om nu. Men teman då? Jag kan ta det lite kort. Men det är ju bara för att prata om vissa distinkta principer som är viktiga när man jobbar med i en empowered kontext. Så den första är ju att tackla risk. Vi pratade om värde, användbarhet, feasibility och viability tidigare. Och att ert jobb som empowered team eller bemyndigat team, det är att tackla de här riskerna. Och hur tacklar man risker? Jo, man gör product discovery. Utforska behov, utforska och testa om lösningarna flyger innan vi investerar. Det är risk att vi bygger fel grej. Det är den som är huvudrisken. Att om vi bettar x antal miljoner eller miljarder på den här produkten, tänk om det inte blir något. Ja. Det är den risken. Ja. Tänk om det inte flyger på marknaden. Tänk om inte vi kan göra något affär på det här. Liksom. Så att, och det, naturligtvis när man pratar om risk, då är det lätt att man liksom, det rycker i amygdalan eller jag vet inte ens var det sitter. Att den gör att man blir liksom rädd och blir man reaktiv. Va? Risk är kreativt i den här kontexten. Det är kreativt. Det är kreativt, inspirerande. Därför att Det är någonting som gör att ni fokuserar på rätt grejer, att du utforskar rätt saker. Och du behöver inte bära på risken lika länge. Om du har ett projekt där, nu ska vi satsa på produkten med stort P. Och så jobbar vi 18 månader i ett rum och jag fattar alla beslut. Då måste jag äga risken att jag har haft fel varje dag i 18 månader. I det här fallet kan jag liksom ventilera den risken regelbundet med att testa på kunder, testa i marknaden. Då kanske jag inte behöver ha den här andra sättet att tänka på risk i kroppen, eller hur? Ja. Och sen att det handlar om samarbete, inte stafettrace, utan att vi jobbar tvärfunktionellt mellan kund, affär, teknik, den ekvationen, de kompetenserna i teamet som har de här infallsvinklarna. Inget stafettrace, snälla. Nej. Och sen att ni fokuserar på effekt, inte på grejsimoj som ni levererar i produktion. Utan de här sakerna, som de grejsimojsarna som ni har i Jira, de ska ju skapa en effekt. Ta reda på den effekten som cheferna vill att ni skapar. Steven Bunger pratar om the Spice Girls question. Eller hur? The Spice Girls question.
tell me what you want, what you really, really want. Exakt. Och den är rätt bra, för att om du ställer den frågan på ett subtilt sätt och på svenska, det blir lite konstigt annars. Men då får man ju något så svar, vad som är viktigast för chefen. Och det ger ju er som produktteam en brief, vad ni ska fokusera på. Så det är där att ni behöver ju överbrygga saker och ting. Mm. Ni kan inte bara hålla på i er lilla bubbla, utan ni måste faktiskt ta reda på. Ja, vart ska jag leda till? Och det var det jag nämnde ett exempel på tidigare. Vår kundchurn eller vår retention rate. Eller att vi får in kunder, de börjar betala, men sen tappar vi dem alldeles så snabbt. Och det är för många som trillar av. Ja. Det problemet måste vi lösa. Japp. Till exempel. Så frågan då. Cliffhanger från början. Så hur går vi dit? Hur går vi dit? Hur kan man ta steg i den här riktningen? Om vi tittar på organisationsstruktur. Det finns lite olika sätt och varje organisation är unik. Men vi kommer visa tre super schablonorienterade exempel på hur det kan se ut i en organisation. Eller hur? Ja. Så här, det här skulle det kunna vara att vi har någon form. Vi har kunderna till vänster. Och sen har vi någon form av commercial. Verksamheten. Sales, marketing, commercial. Det kan vara partnerkanaler och så vidare. Och där har vi personal i vår organisation som har liksom ansvaret för den delen. Liksom det är ett filter där. Och sen har vi produktdelen som jobbar mot commercial. Eller hur? Och sen har vi personal som jobbar med tekniska lösningar. Det här kan vi en setup. Och här är kanske då teamet mer åt leveranshållet. Eller hur? Ja, där är det delivery team. Och sen har vi feature team då. Ja, och här har vi ingen commercial, utan här har vi ett discovery team. Så här har vi kanske någon som jobbar direkt mot till exempel, låt oss säga, slutkonsument eller en produkt som vem som helst kan ladda ner på internet och ha en trial period. Då har vi ett team som är väldigt design-centric. Vi har alltså fokus på produktdesign, vi har fokus på discovery i det här teamet, och sen har vi annan personal, annan inom organisationen, så att säga realiserar den lösning vi kommer fram till. Och så har det med ett tekniskt ansvar, eller hur? Ja. Så det här är mer funktionsteamsinriktat. Och sen har vi det här då som vi har tjatat om idag. Här så finns det kundnära personal och vi ser lite en liten gråzon, en skala här. Och vi har olika färger på personalen och har alla ett delat ansvar på det sättet vi beskrev. Så här behöver man vara kanske lite mer rollflexibel och man kommer exponeras för större delar av det här. Man kan säga, det liknar ett startup, Marcus, lite grann. Ja, mini-startups. Absolut. Så vad ska man göra då, Mattias? Ja, vad ska man göra? Så att, det här är en alldeles för lång fråga. Men om vi pratar om, jag befinner mig här, jag skulle vilja gå i den här riktningen. Mitt tips är, vad är vår största utmaning? Så att om vi överkommer den här utmaningen skulle vi kunna göra något mycket bättre som vi inte kan göra idag. Vad är den utmaningen? Gör topp tre och försöka adressera det. Och ett exempel ni kan tänka på här och nu, det är att vad kan vi göra för att minska antalet steg mellan de som skapar lösningen och de som jobbar med lösningen och de som faktiskt har nytta av den? Och här har vi Henrik, vår kollega, eller hur? Ja, exakt. Härligt citat. Och för att sammanfatta det vi pratar om. Om du tänker på den värdekedjan här, från kund till leverans. Det handlar om att trycka ihop den. Så att se. Det känns som att man så här, det känns som en väldigt metrolog. Liksom. Jag tänker på Star Wars, den här liksom soppressen. Ja, okej. Okay, ja. Lite en annan. på det. Men liksom trycka ihop sådär. Ja, så att tips till er där ute. Vad kan jag göra uppströms för att formulera, eller nedströms för att formulera saker som problem och behov mer, för sälja förståelsen för det och inte bara jobba med lösningen på funktionen? Och vad kan vi göra för att exponera personal på högersidan för kundinsikter? Även om de kanske inte träffar kunder, hur kan vi sprida direkt underrättelsetjänst, så att säga, om hur väl produkten funkar och vad kunder faktiskt behöver? Hur kan vi sprida den kunskapen så att vi får mer initiativ från ingenjörer och så vidare? Ja, och låt oss bara prata lite kort om ett företag som har faktiskt gjort det här. Ja, SSG. Vi hade faktiskt ett webbinarium för några veckor sedan och vi kommer till det. Men här cirka 100 anställda, 4 team, 10-tal produkter, 120 miljoner kronor i omsättning, väldigt mycket tillväxt. Och de försökte se på det här. De hade olika saker, en startposition. Och de kom fram till att det var tre huvuddelar de ville åstadkomma en förändringseffekt. Och det ena var att korta ledtiderna från behov till kundeffekt. De hade lite långa ledtider. Och de ville också säkerställa att de personalen som jobbade med produkterna hade en gemensam bild av kundbehoven och förstod produktens värde.
Det var väldigt viktigt att öka den upplevelsen eller den förmågan. Och sen att teamen hade rätt förutsättning att verkligen saker var på plats. Så att teamen kunde ta ansvar och kunde springa på bollen och skjuta den på mål. Lång förändringsresa. De som vill titta och veta mer om det här caset så rekommenderar jag ett YouTube-klipp. På vårt. Det kommer en liten länk där. Ja. Men man kan säga att det var en lång resa i alla fall. Vi hinner inte gå igenom alla detaljer här. Det är ju en timma liksom, om ni vill göra en deep dive i en förändringsresa mot produktteam. Ja, men det börjar med en utläggningsanalys som alla delade och sen så blir en initiativ och förändringsledningsgrupp därifrån. Hur som helst, en del av resultaten ser på den här sliden. Man hade en medarbetarundersökning från Agero som man kör regelbundet, hade man kört i många år. Målet var att nå den, ett av de här tre effektmålen som jag sa var just där förutsättningar för team, och det var att medarbetarnöjdheten skulle gå till 75, och det slog man med råge. Ja, och det är ju prestationskultur, så det är villkor för prestation och mänskliga liksom, behov. Ja, så det var en kombination av faktorer. Och sen vdn är väldigt nöjd idag. Här är några citat från det videoklippet som vi kommer länka till på nästa. Men det handlar mycket om att man upplever att vi har ett gemensamt mål. Folk förstår de här effekterna vi ska styra mot. Och det känns en trygghet. Det finns ett lugn därför att folk vet och känner väldigt mycket engagemang och initiativförmåga. Och ja, stor skillnad upplevde de i alla fall. Så kika på det. Summa summarum, det här är bra grejer. och det skapar engagemang. Det är nästan så att du verkligen gillar det här, Marcus. Ja, nästan. Ja. Så här är YouTube-filmen. Så stort tack till Jeanette och allihopa som tog fram den här presentationen. Så det finns på CRISP Agile Academy. Så. Men här är några sista saker ni kan ta med er hem. Och det är, vad kan jag göra nästa vecka på måndag, Marcus? Jo, jag kan intervjua 3 kunder. Hur snabbt kan jag göra det? Ja, som team. Som team. Eller några representanter från teamet. Sen går man tillbaka och berättar vad man har lärt sig. Ja. 2. Ta med en ingenjör till en kundkontakt. Exponera personal med teknisk ansvar för de problem och de kundrealiteter som finns. Mm. Ge dem den exponeringen. På något sätt. Prata om vilka problem vi har som vi behöver lösa. Prata inte bara om lösningar. Kanske ta sig an. Kan vi formulera en utforskande uppgift och lägga in den i vår backlog om det mest är leveransuppgifter? Exakt. Även fast vi har den här deadlinen i maj för den här personen på verksamhetssidan, så kan vi ändå göra någonting när det gäller utforskning om någonting annat. Ja, vi har den här leveransdeadlinen, men vi kan också kanske stoppa in något vi utforskar, eller hur? Exakt, en grej. Och här ett annat tips då. Hur kan man börja med det? Jo, man kan börja med att skriva ner en hypotes om kunden. Vi tror att kunden har det här behovet. Och så kan vi se om vi kan verifiera hur säkra är vi på att det är sant 0-100. Och om det är så att det inte är sant, kommer vi bygga något som inte behövs då? Det är en fråga man kan börja med. Ja. Och sen sista då. Om vi ska lyckas flytta den här produkten framåt, vad är ett mått som kommer flytta på sig då? Ja. Som kommer spela roll? Och den här Spice Girls question. Spice Girls question. Där kan du använda den. Retention. Och prata med intressenter runt omkring ditt team. Vad är viktigaste måttet för att mäta framgång? What do you really, really want? What do you really, really want? Om man har den där på huvudet när jag går hem. Ja. Okej. Okay. Dags för summering. Om man gör sakerna på vänstersidan så har man högersidan att vinna. Är vår slutsummering. Ja, det är vår huvudtes. Liksom. Att om ni jobbar tvärfunktionellt och tar ansvar för ax till limpa. Att lösa det här problemet. Hela kundupplevelsen är en del av vårt ansvar. Vi förstår att vi behöver utforska och leverera rätt produkt. Ja. Det är rätt produkt den som gör skillnad. Och vi vill ta hand om de här riskerna som skulle kunna leda till att om vi inte tar hand om dem så bygger vi fel saker och stoppar massa pengar i sjön. Ja. Även om vi levererar på tid så gör vi kanske ingen skillnad. Och sen, det krävs också starkt ledarskap, snabbt beslutsfattande, bra kommunikation och lagarbete och samspel. Lyckas man det, vad får man då? Jo, men då får man, som SSG visar, högre engagemang. Nya infallsvinklar när det gäller vilka produkter som är rätt för kunden. Och resultat för affären. Affärsmässiga resultat. Mm. Det finns hur många case studies där ute som visar just effekterna av att jobba på det här sättet. Innovationsdelen handlar ju mycket om att om man verkligen förstår kundens behov, då kan ingenjörerna komma med helt nya lösningar som ingen tänkte på. Som kanske funkar. Och testar man dem så kan man hitta riktigt bra grejer. Då så. Och vill lära er mer om just Permanent Empowered, läs gärna boken Empowered, Marty Kagan och Chris Jones som har skrivit den, och sen också
Inspired som handlar mer om hantverket in i ett produktteam. Och sen jag och Martin Christensen har skrivit boken Holistic Product Discovery och ni vill lära er mer om hantverket att utforska rätt produkt att bygga, så kan du läsa mer om den på holisticproductdiscovery.com. Så kort pitch, vi har lite grann utvecklings eller program om man vill lära sig mer om det här, då kan ni kontakta oss. Ja, men dubbelklicka lite på den. Så att vi har ett program som är företagsinternt, det vill säga att vi hjälper företag, och så har vi skräddarsytt ett utbildningsprogram med olika learning labs där vi går igenom aspekterna kring empowered. Vilka förmågor man behöver förbättra. Så att läs gärna mer om Power Teams-programmet på vår hemsida. Och ta kontakt med Sara om det låter intressant. Ja, och är det så att ni har en organisation och känner, det här vill vi faktiskt göra, men vi skulle ha en partner som understödjer oss i vår förändring, då har vi också den erfarenheten. Vi finns här. Det ja. Vet ni. Och sen om ni vill lägga till oss på LinkedIn, så finns det QR-koder här för att lägga till oss. Det är alltid trevligt att följa er och se vad ni säger. Så att, håll gärna kontakten med oss på LinkedIn och dela gärna med er hur det går om ni driver en sån här förändring. Så, då tror jag att vi håller på runda så länge en timme. Faktiskt. Ja, lite mer än en timme, men vi kommer väl stanna kvar lite längre. Absolut. Också, så att om ni har frågor så är vi kvar här. Men jag tänkte att vi har ju kört den här tiden. Ja, vi ska se det. Kom ihåg att ställ de frågorna som vi sa, Slido, QA-game. Vi kommer till alldeles strax, ska vi ta alla frågor. Men först, vad uppskattar du med det här webbinariet om något? Hoppas det var någonting. Kanske någonting ni tog med er. Ja, något kortfattat. Det behöver inte vara så utförligt. Och så svarar man på den här först och sen går vi till frågor och svarsektionen. Ja. Så det här tar kanske 2, 3, 4 minuter ja. Av awkward silence. Men du kanske kan dra en skämt om något, jag vet. Men... Kan jag dra ett skämt? Nej, men vi... Det känns som det har varit lite väl framsigt redan nu. Ja. Men vi har haft kul. Alla. Jag hoppas att ni uppskattar det, att vi inte så nej. Strikta. Liksom. Det är inte så business kanske. Det är vi i och för sig, men jag vet inte. Vi är oss själva i alla fall. Vi är oss själva. Det är en bra början. Vi tror det då. Eller vilken Marcus personlighet är det som är aktiv nu? Eller? Jag vet inte. Ja, en av... Spralliga. Ja, det är bra. Jag är taggad. Ja, absolut. Mm. Vi har fått 4 svar hittills. Vi bara vänta. Är det big reveal här, eller? Nej. Utan, så transparent är vi inte. Men... Du menar att man ska inte se vad de andra svaret? Nej. Okej. Det är vi som ser den här. Vi håller saker hemligt. Och nästa fråga är ju, hur skulle vi kunna förbättra webbinariet till nästa gång? Ja, är det här något som känns inspirerande? Är det här lagom långt? Är det här något som ger en introduktion? Ja. Det här är vår product discovery, så att hjälp oss gärna att bli bättre. För annars så kommer vi fortsätta att presentera det här. På samma sätt. Så vi vill ju förbättra oss. Ge oss problem. Problem att lösa. Hjälper det här er att förstå era problem? Eller jag ska, möter det här era behov? Ja. Är ett bra sätt att säga det. Yes. Ja, vi har ganska mycket folk kvar. Vi har inte blivit av med alla. Nej, men om ni vill vara med på Q&A, det vore kul att se er också. Så slå gärna på kameran när vi går till Q&A. Absolut. Då kan vi stänga av den här delningen, tänker jag. Så kan vi bara kolla på datorn. Ja, vi kan göra så. Jag tänker att vi får se vilka frågor som finns. Så är det enormt många frågor, då betar vi av dem. Ja, vi hoppas att det finns en fråga. Mm. Det finns alltid någon som ställer en fråga, eller hur? Ja. Ja, nu tycker jag vi kör vidare. Vi kör nästa, och det är jätteenkel. Det är 5 stjärnor, return on time invested, 1-5. 1 var, nej, jag skulle ha varit någon annanstans. Då hade du kanske dragit redan. I badkaret. Eller en 5 om det var bra. Jättebra, värdefull tid och så vidare. Det handlar alltså om er tid. Var det här värt er tid att lyssna på oss under den här tiden? Lite. Mm. 17 pers. Tack så mycket för det. Mm. Då går vi vidare. Då går vi vidare. 19, bra. Ja, QA. När folk, ska vi läsa upp de här frågorna eller ska vi låta den som har frågan ställa den? Hur många frågor är det? 6. Ja, det är bara 6 frågor. Vi kan testa vi testar en hypotes där då.
Vi gör så här. Den som har den här frågan, när folk i teamet inte engageras och så vidare. Om den personen som ställer den frågan är kvar och vill, så unmuta er och dela gärna video och så provar vi att ni får ställa frågan själv. Och vi ger er 2 sekunder. Ja, jag vet inte om jag hörs. Jo, men det gör Daniel. Vi... Hej Daniel. Ja, men helt otroligt. Hej. Okej, okay, vi ska se. Nu får ni se mitt hemska hemmakontor också. Du ser jättefint ut. Massa bättre grejer. Nej, men jag tänker, jag har varit med i flera team förr där det här har funkat väldigt bra och sådär. Men det som jag ibland upplever som en av de riktigt stora utmaningarna i det här är när... Alltså, det hänger mycket på om teamet vill eller inte, eller om alla i teamet vill eller inte. Har man några som går in med inställningen att jag är anställd för att skriva kod till exempel, eller jag är anställd för att testa, så känner jag att det snabbt blir problem. Och då tänker jag, vad tänker ni att man gör då? Ja. Ska du börja? Så här, det jag har sett... I de förändringsresor jag själv har varit med i och sett med egna ögon. Nu tittar jag där, för jag säger dig där. Jag ska ju titta här. Ja. Det är att personal som har jobbat väldigt mycket tekniskt, huvudsakligen, eller kanske bara. I början är det kanske lite ovant, men det ersätts för flera av dem. Så ersätts det med att en slags iver, en slags wow, jag fattar. Och det är klart att den här känslan av... Jag vill ju sitta och skriva kod och man hamnar i det här flowet, liksom makers timing, konstiga möten. Det kommer finnas kvar. Men den här känslan att jag verkligen fattar och jag får en chans att påverka vad vi gör. Personer som har en sån sida, den kommer blomma. Och sen kommer ni säkert, jag har också sett att i teamen kanske har en person som, nej men jag vill bara skriva kod. Och det kanske är okej. Eller hur? För att det handlar ju om att hela teamet ska ha den här förståelsen tillräckligt mycket. Och den här exponeringen ska finnas. Vi ska få in kundintrycken och faktiskt göra någonting av guld av det. Ja. Så att, ja, vad har du för tankar? Nej, men jag tänkte ge ett handfast tips där. Role expectation mapping. Yasal Sundman, en gammal CRISP-kollega till oss. Hon har skrivit en bloggartikel som pratar om en workshop då ni pratar om vilka förväntningar ni har på varandra. Dels ur ett teamkontext men också på de olika rollerna. Och om man vill göra en sån här förändring så är det också viktigt att prata om att förväntningarna på varandra kommer skilja sig. Ja, och det är viktigt att man testar det här först. Därför att då får man nämligen referenspunkter. Om man aldrig har prövat att vara med och träffa kunder och jobba med en hypotes, då kanske man inte vet hur det kommer bli. Så det är inte säkert att man kan från början uttrycka vad jag har för rollförväntningar på dig om jag kanske inte har prövat det här sättet att göra. Så att testa först och sen utveckla rollförväntningen över tid. Ja, och sen ett annat tips, det är ju att träffa kunder, att exponera teamet för kundinsikt. De behöver kanske inte vara med i mötena, men att de tar del av research och exponeras vad som händer där ute. För att det vi har märkt gång på gång på gång, att om utvecklare eller testare eller andra tekniska kompetenser förstår problemet, så blir det en annan dynamik. En annan dynamik, en annan atmosfär. Det blir mer förmåga att ge varandra saker. Okej, vi behöver gå vidare till nästa fråga här. Men jättebra fråga, Daniel. Tack. Vem hade den här frågan? Hur kan vi bli bättre på att slänga idéer och så vidare? Det var jag, Mattias Solander här. Hej Mattias! Hallå, tack för ett jättebra webbinarie. Ja, tack. Kul, tack. Och ja, men om man kanske slarvar lite grann i det här discover-arbetet och goda idéer, det är ju ganska snabbt i att ja, men nu måste vi komma igång och utveckla den här lösningen. Men sen så, när man väl har investerat tid och att ha ett helt team som kanske jobbat i 3 månader eller 6 månader eller någonting, men sen så får de här signalerna om att ja, men det kanske är ett större problem än vi först trodde, eller vi kanske inte är rätt liksom, aktör för att lösa det här. Då är det ju väldigt svårt att få organisationen att lägga ner det här. Både organisationen och teamet i sig då. Det blir väldigt mycket confirmation bias. Alltså, vi söker ju bevisen på att det är ändå en bra idé. Så har ni något tips på hur man kan, om man är inne i det här, vad man kan göra då? För att
Jag kan börja. Nej, men det är det här sunk cost fallacy. Det är en sån här bias att desto längre du gör någonting och investerat i det, desto svårare det är att dra i handbromsen. Och det är samma sak med confirmation bias som du var inne på. Att vi söker efter information som säger att vi är på rätt väg. Men det finns ju tyvärr inga enkla svar här, utan det är ju att exponera teamet hela tiden för feedbackloopar. Från marknaden, från teamet, att ha sprint reviews, att visa upp grejer och sen att bygga empiri eller skapa empiri för att säga så här att nej, men det här är nog inte riktigt bra. Och sen att ha den tryggheten i teamet att faktiskt ha de här jobbiga konversationerna med intressenterna som är kanske väldigt investerade i den här idén. Feedbackloopar är det handlar om. Och sen att bryta ner saker och ting till mindre beståndsdelar. Jag kan rekommendera att använda verktyget Opportunity Solution Trees av Teresa Torre som har skrivit den här boken Continuous Discovery Habits. För det är typ som en effektkarta eller impact map. Att du har ett kärn-KPI högst upp. Det är ett träddiagram, kärn-KPI, en effekt som affären önskar. Och sen har vi olika behov eller möjligheter att lösa kundens behov, det vill säga att vi har gjort kundintervjuer, vi har hittat 3, 4, 5 olika behov. Och sen från de här behoven så skapar man idéer på lösningar för att möta de behoven. Och sen bryter man ner dem till specifika experiment. Så det är ett bra sätt att ta det stora och bryta ner till det lilla och se helheten kring vårt discovery och delivery-arbete. Läs den boken, läs min och Martins bok som handlar just om product discovery. Det finns mer tips där kring att hantera din situation. Och den är absolut inte unik. Vill du säga något? Tack så mycket. 3 tips. 1. Gör saker mindre. Snarare än väldigt långa. Då har vi inte de här långa betsen som vi har en långsam validering på. 1. 2. Vad är det för mål? Hur vet vi om vi lyckas med det här? Om det här är rätt lösning, vad kommer vi se hända då? Var tydlig med det så att vi lyfter det här till behov och hur hjälper det här kunden, hur hjälper det här affären? Att man har en tydlig bild av det, för då är det lättare att testa om vi är på väg dit eller inte. Det som kan hända annars är att man har olika åsikter om vilken funktion som ska byggas. Men åsikterna ska vi testa i marknaden och vi ska ha ett lackmustest som vi är överens om. Det underlättar det här. Och den tredje, när ni väl har något i sjön, så mät hur det går. Ja, och bara spinna vidare på Mattias fråga där. Det var att ha traction metrics också för nya produkter, att ni har olika faser av produktutveckling, att ni måste uppnå det här Basecamp 1, Basecamp 2, Basecamp 3, och att ni har tydliga effekter som ni ska uppnå för att validera att ni är i rätt riktning, att ha de konversationerna i teamet eller med intressenterna. Jo, men vi ska ha 6 referenskunder. Det kan vara ett bra check liksom i början. Att innan ni har faktiskt levererat produkten så ska ni ha referenskunder som är villiga att köpa den här produkten när den finns. Det är ett fantastiskt bra inspel här från chatten. Skapa en miljö där vi inte ser en slängd idé som ett misslyckande utan som en del av, naturlig del av ett lärande. Vi måste pröva saker för att ta reda på vad som funkar. Om vi bara prövar saker som vi är säkra på kommer funka, då har vi ingen innovationshöjd alls i vår produkt. Och då kommer vi inte kunna ta premiumvärde betalt för den ändå. Jag tänker att det inte bara heller ett problem med nyutveckling. För jag tänker att gamla funktioner blir liksom inaktuella. Och vi är rätt dåliga på att plocka bort det också. Så man kanske ska ha en metric som att när vi lagt till 3 nya features eller funktioner så måste vi plocka bort en. Från produkten. Eller något sånt där, liksom. Ja, absolut. Precis. Så superbra är det. Och då ett tips där är, mät vilka funktioner som faktiskt används. Och titta på, senaste året är det en person som har använt det här. Bra, kan ta bort den. Behöver inte lägga tid på det. Yeah. Bra, vi går till nästa fråga. Chefer och kontroll, vem hade den? Hur får man chefer att så våga släppa kontrollen. Personen kanske inte är kvar. Ja, nej, men vi tar den. Jag tror, ja, jag tror vi pratade om det. Och det handlar ju om att det behöver vara viktigare att lyckas affärsmässigt än att ha kontroll. Mm. Fyll i vad det är och vilket beteende det är egentligen, hur det ser ut i praktiken. Då. Och är det det så kanske finns en möjlighet för det här.
Och det handlar mycket om självledarskap. Liksom. Att som chef kan du påverka väldigt mycket med det du säger och det du värdesätter i teamet. Eller i de teamen som rapporterar till dig. Ja. Och sen är det som allting annat. Man måste ju tro på att det här kan hjälpa oss att komma framåt. Den här med idéerna. Tror man inte på idéerna, då kommer det inte flyga. Så är det ju också. Ja. Jag tycker det är en så intressant frågeställning. Alltså släppa kontrollen, det är det här vi pratade om tidigare. Liksom. Jag är smartast i rummet, det är jag är en hippo, highest paid person's opinion. Jag har kommit upp i karriären bara för att jag är smart liksom, och säger smarta saker och har gjort rätt grejer tidigare. Det blir ju jättejobbigt då att släppa kontrollen. Men då vill jag säga så här, det handlar om att vara smart på ett annat sätt. Det handlar om att coacha, det handlar om att inspirera och att få andra att faktiskt förstå problemet. Och den där, hur man får chefen att släppa kontrollen, det kan ju vara ett coachingarbete från andra hållet. Från du som produktägare som rapporterar till en produktchef till exempel. Att subtilt, one on one för one on one, få den här personen att kanske tänka lite annorlunda på vilka ord de använder eller vad de värdesätter när de pratar om teamen eller om produkterna. Mm. Hoppas ni hänger med. Ja, men jag ska summera det du sa. Det handlar lite grann om vilken ledarstil som är kompatibel med det här. Och vilket sätt vi tittar på personalen. Är vi villiga att delegera problem som ska lösas? Eller vill vi delegera lösningar? Och jag ska välja lösning. Och jag äger problemet. Så det är den ena delen. Det handlar ju mycket om just min syn på mig själv som ledarskap, ledare. Men också hur jag ser på min personal. Det här att jag vill att min uppgift som ledare är att min personal ska utforska, utvecklas och växa som människor. Jag ska bygga upp andras kompetens. Jag ska göra andra människor framgångsrika. Alla kanske inte har den ambitionen. Nej. Men de produktbolag som är bäst på det här, de har ledare som ser det på det sättet. Och de ser det som enda sättet att bygga väldigt framgångsrika produkter. Det är oerhört smarta team med smarta människor som får äga problem. För då, det är bara då vi kan konkurrera och hitta de bästa lösningarna. Så att, återigen, det handlar om vilka värderingar och vilka beliefs att säga, man tror på. Vilken ledarstil man är komfortabel med. Så det är väl en personlig resa väldigt mycket som du sa, ja, med självledarskapet. Tyvärr så finns det inte enkla svar på det. Nej, men jag hoppas ni fick något värde där av våra svar. Ska vi plocka en till då på en lista? Vi har en fråga till här. Går det att vem har den? Produktmanager med product owners. Vem hade den? Annars kan jag läsa upp den som den står. Frågan är, kan man kombinera produktledare, product managers, produktchefer med product owners, produktägare när bolaget har många produkter? Det finns flera svar på det. Svaret är egentligen ja. Frågan är Martin Kagan, så säger han så här. Han rekommenderar inte det. Jag skulle säga så här. Kan ni klara er utan de två rollerna så är det bättre. Om ni tycker att jag har sett en organisation som har lyckats väldigt bra med det här. Som har kommit väldigt långt med det här. Som har båda rollerna. Men då har man ambitionen, man måste förstå vad som är antimönstret med det här. Och antimönstret är att det är en person som förstår kunden och marknaden och en person som inte ska förstå det. Eller som på något sätt blir en extra handoff. Det blir ett extra steg till kundkontakt som vi pratar om. Så den sortens uppdelning är inte lika bra som om du har en produktägare och produktledare som är parhästar och som båda ska ha kunskap om marknad och lösning och behov och problem. Och som dessutom har, om man dessutom har ambitionen att alla som jobbar i produktteamet ska ha access till direktkontakt med kund, ska utsättas för kundinsikter, då kan det funka bra. Ja, så sammanfatta, om det finns lite stafettrace och det är hög transparens av informationen om vad som är viktigast för produkten. Ja. Funkar det. Och så att alla i fotbollslaget eller vilket lag ni vet vilken position man ska ha. Men ändå att det finns en gemensam riktning. Det handlar också om en kompetensfråga. Vi pratar om att produktledare och product manager roll är en ganska stor roll. Ja. Och ibland kan man behöva hjälpas åt i en lagsport. Men de här grundprinciperna får man verkligen se till att få rätt. Det är mitt svar. Ja, nu ska vi se. Jag har lite fler frågor.
Här ser någon, ni tycker ni missar transparens i ett svar så att cheferna känner att de fortfarande har kontroll. Ja, transparens är naturligtvis en väldigt viktig del av att kommunicera på det här sättet som vi pratade om. Vi var inne på det i början. Att leda med kontext är ju en liksom extrem form av transparens. Vi ger full förståelse för marknad, behov, problem, hur det här kopplat till affären, varför just den här realiseringen av produktvisionen verkligen kommer att göra skillnad, och det är det här vi vill att ni ska ta ägandeskap för. Det är 100% en transparent del, så att det var bra påpekande. Vi har en fråga till här från Daniel. Om product managern istället ser sin roll som att möjliggöra för produktägaren att kunna göra sitt jobb, så tänker jag att det kan funka på samma sätt som en utvecklingschef ser det som att sitt jobb att skapa förutsättningar. Ja, intressant observation. Lite fler frågor. Okej. Har ni exempel på ett produktteam när team fungerar när releasen sker sällan, till exempel en gång per år? Utrullning till alla kunder tar dessutom kanske ett år också. Jo, men skillnaden är ju feedbackloparna. Att kan du korta feedbackloparna på något sätt? Hur ni träffar kunder, hur ni förstår marknaden, hur ni förstår intressenterna. Vi har jobbat med team som skapar fysiska produkter, och att de har anammat empowered hur de jobbar tillsammans, så mindre stafettrace, och de har ju ledtider på ett år eller ett och ett halvt år eftersom de jobbar med partners som faktiskt skapar de här fysiska produkterna. Men det går ju ändå att anamma de här förhållningssätterna, de här principen som vi pratar om, i en hårdvarukontext, men man måste förstå sin egen kontext och hur vi kan applicera det. Hoppas det hjälper. Med feedbackloopar handlar det. Mm. Hade vi fler frågor? Om det är någon som har en fråga som vi inte har läst upp och svarat på, så får ni gärna ställa den i chatten. Hej. Hej. Jag tänkte hey, Peter. Istället för att skriva i chatten. Ja, vad bra. Tack. Ja. Tack för superengagemang. Det skapar ju verkligen inspiration till att göra vidare. Ja, verkligen. När jag ställde en fråga där om, vi pratade mycket om målen för produkterna, att de ska vara tydliga, och jag tänker att mål kan ju också förändras över tid när teamen börjar då gräva efter idéer och hitta lösningar som leder till de här målen, även om de är väldigt tydliga. Så hur ska man hantera det både som team och product owner och product manager i samarbete? För jag tänker de här kortsiktiga målen då, som kanske är en iteration framåt eller någonting. Förstår ni vad jag menar? Ja, jag förstår vad jag menar. Att när ni utforskar eller när ni har levererat, att det påverkar målsättningarna, och att man kanske behöver skruva på de här målsättningarna. Och det är ju relaterat till effektmål eller OKRs, eller vad ni nu använder för verktyg, att det måste finnas snabba feedbackloopar där också, mellan personer som har gett problemet att lösa till teamet, eller det kanske är flera personer som har gjort det, att hela tiden ha den här kontinuerliga dialogen. Hur går det? Vad har vi lärt oss? Och så vidare. Och det kan ju vara att ni har intressenter med i sprint reviews eller discovery reviews, andra typer av forum där ni transparent visar vad ni har lärt er för någonting. För det kommer ju insikt att ni kanske behöver skruva på saker och ting. Så att det är det här agila tänkandet, feedbackloparna, transparensen. Om ni har det så ska ni skruva på målsättningarna. Så att det ska inte vara någonting statiskt som ni skriver första dagen Q1 och sen hålla på, har vi nått målet slutet av Q1 liksom, i mars, 29 mars eller vad nu. Ja, superbra. Det jag kan lägga till det kanske att det är skillnad på olika sorters mål, kanske på olika storhetsgrad. Om vi pratar om mål på behovsnivå eller problemnivå, då kan vi säga att vi ska ha en väldigt vi ska ha en one click through betalningslösning, och så kan vi sätta liksom mål på det. Det är liksom ett problem. Kunden ska kunna betala otroligt enkelt och till exempel. Och sen kan du olika dellösningar på dem. Och de dellösningarna kanske innehåller både utforskande och leverans- och valideringsliknande saker som är mål. Men de målen kanske rör på sig mer frekvent än det här huvudmålet.
Och det är det vi pratar om, just i kompositionen. Dels teamtopologi, det kanske är ett team som äger alla betalningslösningar. Då har vi väldigt liksom långsiktiga. Ja. Men om ni läser Empowered-boken så finns det ett kapitel om just team objectives och olika målsättningar och vad man ska tänka på och sådana saker. Så att kolla, eller läs den boken. Som bra. Perfekt. Den har jag införskaffat mig. Ja, vad snyggt. Ja, okay. Så, ja, men det blir perfekt. Ja, det är det här jag var inne på också. Liksom att vi behöver ändå tänka att mål behöver också vara rörliga. Men ja. Teamet så kan det ibland kanske uppfattas jobbigt och stökigt också när även det rör på sig. För man kan ju, vi människor av natur vill ju liksom känna en... Det är klart att det är så. Men det är en annan mental modell av hur man ser på arbete. Ser man arbete som någonting statiskt, någonting som man ska leverera inom en 4 veckors period. Och nu helt plötsligt, men vi vet inte vad vi ska leverera om 4 veckor. Vi ska göra discovery-arbete ihop. Och vi kanske lär oss att målsättningen är fel. Det blir lite jobbigt, för man har kanske känt en trygghet tidigare. Jag försöker tänka på det som så att det finns tänka och göra i ett team. Man tänker saker och man gör saker. I en empowered-kontext eller en bemyndigad kontext så är det ju mycket mer tänkande arbete som team. Liksom att utforskande arbete, och det kräver ett annat förhållningssätt som kan vara jobbigt. För att man känner en viss trygghet i att få specifika arbetsuppgifter. Mm. Förstår ni vad jag menar? Ja, men det är också en fas förhoppningsvis. Då. Hjälpte det, Peter? Ja, absolut. Verkligen. Hoppas hitta hjälpen, ytterligare hjälp sen i Empowered också. Ja, nice. Någon annan fråga? Maria säger att hon har fler frågor i slide då, som hon inte ser. Ah. Jag vet inte om vi har rullat den här presentationen kanske. Ja, ska vi se. Vi slutar dela den här kanske till och med. Ja. Stopp share. Men vet du vad? Du kanske får läsa upp frågan då, Maria. Om vi nu har missat någon fråga kanske. Om vi inte har svarat på den. Eller var det mer att du såg frågor som inte syntes på skärmen? Jag ser en här. Ja. Hur hanterar... Ja, men den tog vi precis, va? Vad är skillnaden mellan PM, PL och PO? Ja. Bokstavsförkortningar, men det handlar ju om... Det är rollbeskrivningar, och rollbeskrivningar kanske inte ser i praktiken identiska ut i olika organisationer. Nej. Vi pratar om att produktledaren... eller produktchefen, eller product managern på engelska, är en stor roll. Och då är det ju den rollen som har huvudansvaret för beslutsfattandet kring hur vi ska prioritera utforskande och levererande liksom arbete. Ja, men ansvara för värde. Ja. Det är viktigt. Liksom. Och sen att product owner, det är ju någonting som är i en scrum-kontext. Så en product manager kanske både gör product management och product owner saker i sitt team. Mm. Och sen en projektledare. Jo, men det är klassiskt projektledare, men då har du ju ett start och ett slut med ett projekt. Mm. En produkt är ju någonting som är beständigt, som gör att du inte kan ha ett projektledar-mindset kring en produkt, utan du måste hela tiden jobba med den som en trädgårdsmästare. Mm. Ja, PL tolkar vi som projektledare. Ja, det kan vara produktledare också, beror på vad man menar med bokstavsförkortningarna. Men projekt är ju, det är ett slut och sen så är det klart. Produkt är, vi ska ju fortsätta operationalisera en hel affär. Och vi har en produkt i produktion som vi ska underhålla. Så att det tar ju inte slut då, till exempel. Ja. Mm. Så att, hoppas det hjälper lite. Det finns massvis med bloggartiklar om just skillnaden mellan PM och PL. Kanske i det finns många dåliga artiklar. Jag tror att vi har slut på frågan, Marcus. Jag tror det. Och det var väl bra. Det var ganska många frågor, tycker jag. Ja, vi har köttat på här nu i 90 plus minuter. Så tack för att ni har lyssnat på oss. Verkligen. Stort tack. Hoppas det skapade värde för er. Att det kanske ställer er nya frågor. Att ni kanske fick lite inspiration för saker och ting ni vill prata med teamet om. Eller lära er mer om. Så uppskattat verkligen att ni hängde med här. Ja, och har ni frågor till oss, skicka ett mejl så ska vi göra vårt bästa för att svara. Ja, och häng med oss på LinkedIn. Skriv någon fråga där eller hör av er.
Bra hörni, då stannar vi där. Tack så mycket för idag och